Men god dag på dig! Turen har kommit till BEM eller Block. Element modifier som är en metodik, ett sätt att skriva CSS på som innebär en hel del fördelar. Så det vi kommer att göra nu är att kika på lite grann hur BEM funkar och vad det är som gör att, vad det som helt enkelt gör så att BEM är ett bra sätt att skriva det hela på. Det kommer att finnas en del fördelar och nackdelar med BEM som vi kommer att kika på och så kommer vi avslutningsvis som vanligt att kika på ett eh, lite talande exempel på hur man gör för att eh, göra en sida enligt BEM-modellen. Vad är det då som eh, utmärker BEM? Ja, strukturen på det hela skulle jag framförallt säga. Det är en väldigt förklarande, väldigt självförklarande struktur på saker vi har skrivit med BEM. Du isolerar komponenter och det blir väldigt lätt att överskåda allting som har att göra med BEM. Man behöver nästan inte läsa CSS för att förstå vad är det i webbsidan som vi helt enkelt har gjort i BEM helt enkelt. Hur det här går till kommer nog att klarna alldeles alldeles strax tror jag. Det som vi gör i BEM, namnet innehåller en ganska bra hint till vad det är för någonting vi gör. Vi delar upp det hela i block, element och modifiers. Så vad är då de här för någonting då? Om vi börjar med block så ett block är en grundläggande byggsten så att säga. Det är en självständig enhet som har så att säga en mening i sig själv. Låt oss ta det klassiska exemplet button. Så varje element, varje block på sidan, varje block på sidan. är en, ett block och låt oss ta en button som ett block. Elementet är den delen av blocken som egentligen inte har en mening så att säga utanför sig själv. Eh, om den inte tillhör ett block så har den ingen mening. Om vi återvänder till exemplet med våran button så våran button har ju en text på sig. Klicka här eller vad det kan stå. Den här klicka här texten den har ju inget sammanhang om den inte finns i knappen. Så det vi gör är att vi säger button understreck understreck text för att definiera upp den här. Så nu har vi tittat på block vilket skulle vara button. Vi har tittat på element vilket skulle kunna vara button understreck understreck text. Och vi kommer fram till den sista. Modifiern. Modifiern är någon slags egenskap eller någon slags tillstånd som ändrar utseende eller beteende eller något liknande för ett block eller ett element. Till exempel om en knapp inte är tryckbar så skulle jag sagt button disabled på den där för att ta ett exempel. Namngivningen av komponenter i bem är på det sättet att vi har block, vi har understreck, element och sedan streck, streck modifier. Så block, element modifier. Vi använder två understreck mellan block och element och vi använder streck, streck före modifier. Modifiern måste inte nödvändigtvis ligga på ett block. Modifiern kan också ligga på ett element naturligtvis. Det finns många bra grejer med BEM. Eh, många använder BEM. BEM är ett väldigt bra sätt att skriva CSS på. Eh, det är kanske inte fruktansvärt skalbart om du frågar mig. Därför att eh, i och med att vi hela tiden ser till att identifiera block, element och modifiers på dessa så blir det ju inte riktigt skalbart på ett sådant sätt som exempelvis eh, OOCSS är. OCSS är ju exceptionellt återanvändbar visserligen men eh, om vi tittar på några av de fördelarna som finns med BEM så <kör> det blir väldigt tydligt väldigt läsbart saker och ting som du har gjort i eh, BEM. Om du exempelvis har en klass som heter button text så blir det ganska tydligt att den här är kopplad till klassen button och för den som läser HTML-koden så blir det ganska självförklarande vad det är för någonting. Namnkonflikter händer ju inte direkt ofta i BEM-världen i och med att vi identifierar ett block, element och eventuell modifier på varje sak så det blir ju inte riktigt någon namnkonflikt där i och med att vi identifierar unikt mer eller mindre varje del av webbsidan. Naturligtvis så finns det en del nackdelar med BEM. Rent personligen så tycker jag väl kanske att namnen på klasserna blir väldigt långa ibland. I och med att vi vill använda namn som är så kallade bra namn, det vill säga namn som förklarar vilket block vi syftar på eller vilket element vi syftar på, vilken modifier vi syftar på. I och med att vi vill använda bra namn på saker och ting så finns det då en tendens till att namn på klasser blir lite smålånga helt enkelt. Om vi skulle kika på ett litet exempel på hur BEM kan tänkas se ut så. Jag har gjort en divlåda. Divlådan innehåller en button och den har en modifier på sig, button large. I button-klassen så finns det en span tagg med själva knappen på. Jag har valt att inte använda just någon någon Eh, Specifik button tagg här. Jag separerar det så att det är bara div-lådor. Jag tror det blir tydligare. I alla fall i CSS-filen där har vi då där magin händer. Jag har då delat upp blocket, elementet och modifieren. Blocket är ju min button. Blocket ska displayas med ett inline-block. Den ska ha lite bakgrundsfärg och lite padding och så vidare. Eh, det rör blocket. Sedan så finns det ju text i mitt block, i min button så finns det en text och den här texten vill jag då ha lite fetstil och där använder jag då element för att definiera upp att det ska vara fetstil. Så jag har blocket, jag har elementet och slutligen modifiern. När man hovrar över den här knappen så ska det bli stor text och det kan jag då göra genom att lägga till en modifier. Jag kan då se här att button är min grundklass. Button text är separerat med två understreck vilket gör det till ett element. Och button-streck-streck-large innebär att det där är en modifier helt enkelt. Så bara genom att läsa den här texten som finns i HTML-koden så kan jag ganska väl komma fram till vad är det här för element. En mycket bra webbresurs att kolla på när vi håller på med det här skulle vara getbem.com. Där har vi den. getbem.com och den sidan innehåller väldigt mycket bra information om hur BEM funkar och vad det är som gör att BEM tickar. Här har vi ytterligare ett exempel på hur vanlig CCS skulle kunna tänka sig ut och hur det skulle se ut i BEM-världen också. Så getbem.com är en väldigt bra resurs man kan kika på för att lära sig lite mer om hur block Element modifier fungerar. Eh, många ganska kända profiler som skriver CSS på Youtube exempelvis kör ganska hårt med just blockelement modifier. Det är en väldigt vanlig teknik att använda sig av för att eh, på något sätt skapa struktur i sin css fil Jag tycker vi tar och kikar på lite praktiska exempel på hur vi använder Dem.